15 minuter skulle man ha upp med två händer och... Vi gör en gång till. Jag är en hund. Jag åker tåg till Lund. Och så åker tåg. Det tar mig 15 minuter och en sekund. Ja visst. Har ni koll på det? Jag är en hund. Jag åker buss i Lund. Då styr man med rätt. Det tar mig 15 minuter och en sekund. Sen har bussen stannat till. Då har jag kommit dit jag vill. Jag tassar in och trycker på den där knappen med pilen på. För jag är en hund. Jag åker hiss i Lund. Då måste man hissa upp sig så. Och när jag knackar på dörren, då öppnar hund. Ja, och ni kan tro att hon är grannas. Wow, vilken liten söt bilder! Jag är en hund. Jag får en puss i Lund. Kom igen, kusas allihop! Vi pussas 15 minuter och en sekund. Du vet inte varför man är på dig. Ja, jag är en hund. Jag åker tåg till Lund. Det tar mig 15 minuter och en sekund. Det tar mig 15 minuter och en sekund. Det tar mig 15 minuter och en sekund.